Tol Cibuniyu, mereknya hutan Regnerace terhar, sebari naik O, dan will at least kan benda dan, hui, multiplisar men negatif niyo, bihar bore en negatif, sebari negatif dar, hui gonger niyo R63. Ya garing ti anban pini Regnerace. Dari mo ti garan ban pina fingra. Rat rekna. Negatif fira multiplisar men negatif ot ai positif otta. So are we n n negatif yen so be mo sa negatif 32. C are negatif 6 multiplisar men negatif 2. We har two negativa so be re positif. You can skriva positif bora ferat betekna. Tol. D are negative 12 multiplicerar med 0. Det här är ett speciellt tillfälle. Vi har en negativ där, men vi kan inte 12 gånger 0 är 0, men vi kan inte ha negativ i 0. 0 är varken positiv eller negativ. Det är 0. Så det blir 0.